burada bak şurada. Jag skriver inte pornografiskt just, padre. Någon från er klass vet inte vad det ordet betyder. De säger att jag inte är anständig. Var försiktig, padre. Livet rinner från mig. Min man skrev 12 sidor perversiteter i min senaste bok. Historia på några futtiga små papperslappar. Så grymt. Så dumt.